Välkommen! I det här klippet ska vi kolla lite snabbt på hur man kan få en bättre avkastning med tankarna bakom smart beta. Hur du kan förändra på hur du ser på en aktieportfölj och ett index och kanske höja din avkastning. Så om vi tar och hoppar in i det. Smart beta betyder egentligen då beta, index och sen så har vi en annan take än ett vanligt index. Man brukar prata om beta och alfa. Alfa betyder ju avkastning utöver index och det är ett annat klipp, utan här ska vi egentligen omdefiniera hur vi ser på ett index. Och de du ser nu framför dig, den gula linjen det är OMXS30. De 30 mest handlade bolagen de senaste tre åren. Och den gröna linjen är hela Stockholmsbörsen. Och det är de här två indexen man väldigt ofta refererar till när man säger att nu har börsen gått upp eller nu har börsen gått ner. Och hela börsen har ju överavkastad mot de 30 mest handlade. Och det finns en ganska enkel förklaring. Det är ju för att det är ett bredare index. består ju av fler bolag, för det är hela Stockholmsbörsen. Medan då de 30 mest handlade är väldigt också ofta de 30 största bolagen. Så kanske inte har lika mycket tillväxtkraft. Men om vi ska vara lite smart-beta då. Omdefiniera det här. Om vi kastar in storbolagen. Men vi gör det likaviktat. Då får vi en helt annan bild. För de här Gröna och gula linjerna är så kallade marknadsviktade index. Där större företag påverkar mer. Storbolagen som H&M, Nordea, Atlas Copco och så vidare påverkar indexets utveckling mer. Men om man istället låter bolagen vara lika viktade. Så det spelar ingen roll hur stort börsvärde de har. De påverkar indexet lika mycket. Så har vi fått en överavkastning mot ett vanligt index. Och det är inte egentligen så jättekonstigt, för om vi nu gör det likaviktat, ja då betyder det ju att de mindre bolagen i indexet, där det då kanske finns mer tillväxtpotential, har mer utrymme. Påverkar det här indexet mer. Så det är tips nummer ett. Våga likavikta. Våga ge lite mer utrymme för de mindre bolagen. Och ska vi verkligen förankra det då och tar och kollar på Bolag eller Börsens olika lister. För Stockholmsbörsen delar ju upp sig i tre olika listor. Där vi har då Large Cap som är de absolut största bolagen. Och det är ju den här blå linjen. Large Cap innebär bolag med ett börsvärde över en miljard euro. Och där hittar vi storbolagen som Nordea, Atlas Copco, Volvo och så vidare. Har ju stigit de senaste tre åren. Men om vi istället kikar på den gula linjen Mid Cap, Alla bolag på Stockholmsbörsen mellan 150 till en miljard euro i börsvärde. Så har vi fått en överavkastning. Och om vi kollar på den absolut minsta listan, Small Cap bolag under 150 miljoner euro i börsvärde. Så har det faktiskt gett den bästa avkastningen under just den här tidsperioden. Värt att notera är ju att småbolagen Visst har de generellt sett då överpresterat i goda tider men när vi har en sämre börs, ett sämre ekonomiskt klimat Ja, då brukar de ju också svänga mer och falla mer. Så att det är den inneboende risken i mindre tillväxtbolag att när det går bra så kan de nog faktiskt förverkliga sina drömmar och ambitioner. Men i ett sämre ekonomiskt klimat så finns det en ökad risk och en del av dem kommer inte lyckas leverera. Men mindre bolag har generellt sett gett lite mer tillväxt. Det är inte så konstigt. Storbolagen har ju en gång varit små bolag. Sen har de på sikt har vuxit och blivit de här stora mogna bolagen. Så det är egentligen då tips nummer två. Mindre bolag har i det längre loppet oftast gett en högre avkastning. Det finns mer tillväxt. Så med några enkla tips kan man ju omdefiniera hur man ser på index och lyckas skapa en högre avkastning än den större, de större, och bredare indexen som vi brukar kalla för Stockholmsbörsen. Så smart beta populariserades för ett gäng år sedan och det blir fler och fler fonder som går över på att förvalta med form av smart beta. För många är intresserade av just indexplaceringar. Men om man tar en liten smart indexplacering så kan man ju faktiskt lyckas slå börsen. Jag hoppas att det har gett dig lite mer visdom kanske och förhoppningsvis att det ger dig lite mer avkastning i portföljen i det långa loppet. Jag säger tack för mig. Lycka till med investeringarna.